Zombie apocalypse. Styggt att trycka på inspelningen där, så börjar gäspa. Skitsamma, det är ändå ingen som kollar. Så vi bara väg och snackar sen. Solen lyser i alla fall. Det är alltid natt. Inte mer. Jag tror det skulle vara mycket mer. Om man har fått 5,5 halvor. Nej, det är ingen jättebra morgon. Vi spikar det, så sätter vi oss och snackar. Boom! Tjena! Hej! Läget! Välkommen till denna veckans avsnitt av Bengaloo Nation! What's up, what's up? Ja, jag vet, denna videon brukar komma upp mycket tidigare. I know, men nu har den inte det. Och vi ska ju föra statistiken oavsett hur det ser ut. Så det gör vi här nu. Förra veckan den 12/7 / semester skriver vi. Idag är den 19/7. Då var vikten 145,5. Och det är då plus 2,1. Så tutten är på 16,5. Så det var vikten. Det är vikt, schmitt, sånt skit. Veckan som har gått. Vi kom hem från semestern i lördags. Och vi körde rätt tidigt faktiskt. Dels vi kunde få makedonkafrukost som var helt värdelös. Men strunt samma, tradition är tradition. Och jag tittade bort termometern. Klockan är efter 8:30, den är över 20 grader. Och sen hela veckan, det har varit jobb. Jag jobbar söndagen för att komma lite i kapp som jag har varit borta. Så jag har jobbat hela veckan. Och alltså för mig så handlar jag ju extra taggad varje dag på jobbet, för att vi har jättemycket nya artiklar, jättemycket nya produkter. Och du vet, det enda sättet att ta sig ur liksom, och verkligen slå rekord efter rekord efter rekord, det är att ha mycket produkter att sälja. Så brett som möjligt att sälja hela tiden. Idag till exempel la jag upp en sån här mörkerkikare upp till 250 meter med både foto och video, guys. En sån professionell klämma ljus. En sån hållare till fiskespön. Du är ute och fiskar som är olika lägen för olika spön. Så du kan sätta den så du inte behöver hålla spön. Nej, hur mycket som är. En ny drönare. Vi har en drönare sen innan som säljer väldigt bra. Alltså vår huvudåren är ju egentligen mobiltillbehör. Men det är mer han Palle har det med. Han får mer vara på den. Och jag älskar allt andra som jag kallar Michelin. Som är liksom andra artiklar. Alltså det var bara ett axplå. Jag låg 9 olika färger. Skitkul! En hoodie. Så sätter du, det är då hoodie, 9 olika färger. Så sätter du den på din växelspak. Så jävla kul. Så det såg ut så som din, så armarna ut så hoodien upp. Jättekula. Riktigt kula. Riktigt kula. Massa sånt. Jag tycker det är jättekul. Massa såna ficklampshandskar och allt möjligt. Men det är, alltså det är kul, vad ska jag säga. Fet högtalare till din golfvagn som är just på golfvagn alltså. Exempelvis. Strunt samma. Genomskinlig högtalare. Ja, i alla fall. Så det är mer det liksom som får den här hungern varje dag. Att jag verkligen liksom vill upp nya produkter och nischa, öka så mycket det bara går liksom. Och knappa in på pengar och vi har inga skulder, men vi har en deal med en leverantör så vi betalar i efterhand. Och det räddade liksom hela verksamheten när det var som värst. Så där vill vi komma upp på noll. Och
Ja, alltså, nej, men alltså det är lite det som gör mest. Och sen blir det lite så här, alltså det blir mest interna konflikter i mig när man inte är likadan. Men jag försöker att se från det, för att vi strävar båda mot samma mål. Sen är vi kanske lite olika så här. Alltså mitt liv ser ut så här. Här är MTK och företaget, och så resten är här. Och för han är kanske, alltså man har olika syn liksom så här. För jag är ju, jag kallar ju mig en jourhavande e-handlare. Jag är alltid i tjänst liksom. Så jag kan ändå slappna av. Det är det som är grejen, jag kan mest slappna av då när jag är så, jag alltid i tjänst. Men det är stort samma. Det är Sirius MFF. Så MFF gjorde precis, de låg nummer 2-0 nu 2-1, som jag tror de löser igen tyvärr. Ja, stort samma. Så att så har det varit. Och nu är det fredag, och då beslöt vi, för jag hade egentligen hela den här helgen vikt och till en gammal vän att vi skulle hänga, men jag pallade inte hela helgen. Så vi bara, ja men jag, de kom ut när jag kom hem, och så drog vi till Sjöbo marknad, så vi var på Sjöbo marknad precis. Så det blev det ändå en marknad, ja. Så det var, ja. Så gjorde MFF 2-2, så gör Sirius 3-2, bam bam efter va. Nej, sorry. Och så det var trevligt. Imorgon så är då planen att jag ska träffa då den här gamla vännen. Så får vi se vad det blir. För det ska komma några andra vänner hit här och sånt. Vi får se vad som händer. Det löser sig alltid bara hänga. Och sen på söndag, jag vet inte. Det beror på hur mycket kack jag ska göra och sånt. Om jag är lite sugen i så fall kanske knäga lite. Jag får se vad det blir. Och så på måndag är det dags igen. Nästa helg är det ingenting. Jaja, för tusan ja, nästa vecka. Hej, bam, det var evigt. Och sen vi köpte ju direkt biljetter. Det är ju Deadpool. Vi har väntat flera år på den, så vi ska gå och se Deadpool. Det skulle bli riktigt kul. Det blir riktigt kul att gå och se Deadpool. Så fattar du, de släppte trailern flera år i förväg, så de har, som de har hypat den liksom. Det skulle bli riktigt kul. Jag hoppas verkligen, verkligen det blir fett. Det är så sällan som jag verkligen liksom så här, dels går och ser film på bio. Och sen, alltså så här som jag verkligen längtar efter. Jag längtar efter Smile 2 också. Och nya Saw. Men annars så brukar jag inte så i vår film. Liksom. Men vet, det finns vissa genrer och vissa filmer som man ser fram emot. Så det är så som kommande vecka ser ut. Och som sagt, nästa helg är ledig, så jag vet inte. Jag är så sjukt, sjukt sugen på att tatuera mig, fortsätta på min ryggtavla. Jag håller ju på med min ryggtavla, har jag visat den? Jag håller ju på med min ryggtavla, jag vet inte om jag har visat, jag vet inte om jag kan se alla. Skitsamma, jag håller på med min ryggtavla. 10 olika av mina stora favoriter och skräcken, så. Man tar ju lite pö om pö, så det tar ju väldigt lång tid. Så egentligen har jag en tid. För grejen är så att när de tatuerar ryggen, andra delar också. Men det är just, jag gör stor yta. Så får den inte utsättas för sol. Och du får inte bada liksom på flera veckor. Så, och jag menar, är det så att värmen kommer nu, så vill man inte missa det. Nej, men det är väl lite så det är. I övrigt i livet, det är säkert ingen som tittar, men det spelar ingen roll. Övrigt i livet så handlar det mycket om för mig att bibehålla en positiv inställning. Och går oftast rätt bra. Alltså. Det går oftast rätt bra. Jag distanserar mig mycket från folket som bara snackar skit. Alltså det är så ofantligt mycket människor som spenderar så mycket av sin tid till att prata om andra människor. Och jag gör inte det. Om det inte är så att det är något som behövs avhandlas. Annars så ger de ingenting. Det är därför jag inte har någon kallprat heller. Jag pratar inte kallprat. Jag är jätteintresserad av dig. Du får jättegärna berätta om dig och dina barn och din fru och dina intressen. Vad du brinner på. Framförallt vad du brinner på. Dina hobbies och sånt. Men kallprat pallar jag liksom inte. Kallprat. Mm. Och sen fyller mossan 86 på måndag. Jätteskottig är hon. Jätteskottig. Alltså
hon vill inte vara med mer, så jag önskar henne liksom det, att hon får lov så här och gå vidare liksom. Så att vi får se vad som händer. Men i alla fall så funderar jag på om vi ska åka förbi henne på hennes födelsedag. De andra ska fira henne på söndag, men jag vet inte, jag har inte bestämt mig hur söndagen blir. Och så här, vi får se. Det löser sig. Det löser sig alltid. Det är ingen prestige. Alltså jag har ingen prestige, jag skiter i det liksom. Alltså jag skulle inte känna mig dum om jag inte gick dit liksom, så om det någon som skulle känna något annorlunda, det får ligga hos dem liksom. Jag har redan pratat med mamma om det, så att så vi får se. För måndag är jag också så att måndag efter jobbet så brukar man vara så tapir, alltså färdig helt. Så då i så fall så är jag inte, så om jag inte, jag har ju helgen egentligen bokat med den där gamla vännen, så vi får se. Yes, yes, nej, jag tror inte det är så mycket mer att harva liksom. Jag ska inte dra upp på tiden. I övrigt, alltså, det är en viktresa, alltså jag... Så jag lurar mig själv, jag ska vara riktigt alldeles här, jag lurar mig själv. Jag tränar varje dag och då så bara... Ja, men så länge du kan träna så tryck lite i huvudet. Så, liksom. Yes. Så jag vill ju inte, jag vet ju att det inte är bra för mig. Jag ska bara hitta på hitpunkten. Jag skjuter på det hela tiden. Idag ska jag inte göra det i alla fall, och inte imorgon. Fred vare med där, ta hand om er. Och sprid kärlek. Och så här vi så. Hej, hej, hej.